Stefan, du är kommundirektör. Vad tycker du är viktigt för att vi ska bli framgångsrika? Tittar man på en framgångsrik organisation och just en kommun, så får man säga så att vi finns till för de som bor i Tyresö. Och gör man det enkelt för sig kan man säga så att framgångsrik, det kan mätas med att vi ska göra saker som blir bättre, enklare och roligare för de som bor, lever och verkar i Tyresö. Och hur ska jag som medarbetare bidra till det? Ja, men det är jätteviktigt. Som medarbetare har man en jätteviktig roll. Jag tror så här då, att som motiverad medarbetare så kommer man göra ett bättre jobb än de som är omotiverade. Och gör man ett bättre jobb, det kommer våra medborgare att se. Så det kommer per automatik bli så att det uppfattas som en bra organisation. Och just det här med motivation, det är hur skapar man motivation som medarbetare? Och då kan man säga så här, det är jätteviktigt att man får känna sig motiverad på jobbet. Och cheferna har ju ett stort ansvar här att skapa förutsättningar. Tittar man på lite det här med motivation, så finns det två olika delar av motivationsbegreppet. Och egentligen det här yttre motivationsfaktorerna som man kanske tänker på initialt. Att man får lön när man går till jobbet. Men de viktigaste delarna i motivationsfaktorerna skulle jag säga ändå de inre motivationsfaktorerna. Det här med hjärta, hjärna och mage, det känns rätt. Det känns kul att få gå till jobbet, och man går till jobbet för att man vill istället för att man måste. Men vad är det vi ska uppnå då? Tittar man på de övergripande målen vi har i vår kommunplan, så finns det fyra övergripande. Men gör man det enkelt för sig kan man säga så här, att vi ska bli Sveriges bästa offentliga arbetsgivare. Hej Madeleine, du är HR-direktör här i Tyresö. Varför gör vi en medarbetarundersökning? Medarbetarundersökningen är jätteviktig för att vi ska kunna se hur vi ligger till gällande målet att vara Sveriges bästa offentliga arbetsgivare. Hur står det till med ledarskapet i kommunen? Ja, men det är ju glädjande att se att medarbetarna har ett högt förtroende och tycker om sin närmsta chef. Det skulle jag säga är en jätteviktig faktor för att vi ska kunna få ett högt engagemang och känna att man trivs på arbetet. Sen är vi i högsta ledningsgruppen på rätt spår, tycker jag, med att vilja vara synliga och vara nära verksamheterna på ett ännu tydligare sätt. Vad visar undersökningen mer? Den visar att vi är nöjda medarbetare och att man känner att man kan få både utvecklas och påverka sitt arbete. Och det är ju viktiga faktorer för att man också ska kunna känna ett engagemang och att man ska kunna vara motiverad. Vad är det vi behöver bli bättre på? Ja, som jag ser det så är det ju 90% som är engagerade och känner ett stort engagemang i sitt arbete. Men det är 25% av dem som känner en viss frustration i sitt arbete också. Och det tycker jag att vi måste ta reda på vad det handlar om. Och det kan man enklast göra genom att gå till sin chef eller ta upp det på ett APT eller åtminstone med sina kollegor. Och man får ju gärna komma med några åtgärdsförslag och hitta lösningar tillsammans. Det är ju det vi ska göra. För då tror jag att engagemanget kan bli ännu bättre. Och att man känner en större delaktighet också. Hur ska vi arbeta med det här resultatet? Både när man sätter upp målen och när man mäter av då hur bra man jobbar mot målen, så är det viktigt att vi gör det tillsammans. Jag är helt övertygad om att när man löser problem tillsammans så kommer man komma till bättre lösningar än om man gör det ensam. Och det är inte chefen som ska lösa problemen. Det är gruppen som gör det tillsammans. Och jag är helt övertygad också om att medarbetarna sitter inne med otroligt mycket tankar och idéer hur vi ska lösa vardagliga problem. Och hur vet vi sen då att det leder till något, att vi är på rätt väg? Här har vi ju valt ett system som visar grönt, gult och rött för att göra det väldigt enkelt. Om man är på väg mot målet och ser då att resan går bra, då ska det bli en grön markering. Blir det en gul eller röd markering, då kan man säga så att då avviker vi lite från vad vi hade hoppats på att nå. Och då är det otroligt viktigt att vi då försöker hitta lösningar. Hur gör vi för att komma tillbaka till det gröna?
Och då gör vi det tillsammans också. Det är det här som är så viktigt. Och det är det här som är så bra. Att få lösa problem tillsammans kommer bli mycket, mycket bättre än att man gör det själv. Har du något sista där som du skulle vilja skicka med? Mm. Vi har ju jobbat med det här systemet i ett år nu. Och jag vet att det krävs otroligt lång tid för att få ett system att fungera bra. Och därför är det bara fortsätt jobba. Och fortsätt jobba tillsammans med att sätta upp mål och måluppföljning nu också. Lycka till! Thank you.